Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en till video. Var inne i rummet och sängen igen. Och i den här videon tänkte jag visa hur jag fixar mitt täcke igen i sängen hemma. Så då kör vi. Klockan är 9:30 på morgonen. Japs. Då kör vi. Sen får vi se vad. Men jag kan ställa en så. Så. Först gör jag alltid så här. Så jag kollar igen hur den ser ut. Sen gör jag så här. Så blir det lite fel. Nu blir det fel. Inte nu. Nej. Och så fixar jag lite här borta också. Sen så här, att jag skakar lite så, det är tips från mig, om vi ska fixa täcket med efter ni har sovit, det är tips. Och sen fixar jag allt kudden lite, och så tänker jag också se lite snyggt ut. Ja, det är väl typ så. Ja, ja. Gilla, kommentera, prenumerera, kommentera mig och fortsätta med. Så vet jag det. Se på ringklockan är det jag har gjort för mig. Ja, här är det. Yes. Och kudden. Ja, men gilla. Och det är med. Se på ringklockan det. Så missar ni alla nästa video. Hej då. Gilla kommentera på mig. Se på ringklockan det. Om jag nu glömde vad jag skulle säga. Hej då.